I den här uppgiften så ska jag beräkna efter hur lång tid är hastigheten 0. Så jag ska beräkna v av t är lika med 0. Och det betyder ju då att 36 minus 2,4t plus 0,04t i kvadrat ska vara lika med 0. Jag tar och byter ordning på de här så får jag alltså då 0,04t kvadrat minus 2,4t plus 36 är lika med 0. Jag dividerar samtliga termer med 0,04 så får jag att t i kvadrat minus 60t plus 900 är lika med 0. Jag löser med PQ-formel så får jag att t är lika med 30 plus minus 900 minus 900. Så det här betyder att t är lika med 30. Och det här är ju då sekunder. Så efter 30 sekunder så är hastigheten 0 meter per sekund. Så svar efter 30 sekunder. Så, i B-uppgiften så ska jag beräkna hur lång är bromssträckan. Så sträckan, det är ju integralen då från 0 till 30 av v av t. Alltså 36 minus 2,4t plus 0,04t kvadrat. Dt, sådär. Och då plockar jag fram primitiv funktion på det här då. Det blir då 36t minus 2,4t kvadrat genom 2 plus 0,04. T upphöjt till 3 dividerat med 3. Och från 0 till 30. Sådär. Lika med. Stoppar in den över gränsen 30 så får jag då 36 multiplicerat med 30 minus 2,4 multiplicerat med 30 i kvadrat dividerat med 2 plus 0,04 multiplicerat med 30 upphöjt till 3 dividerat med 3. Sedan ska jag dra bort den undre gränsen men eftersom att alla tre termer innehåller t och jag ska sätta t lika med 0 så blir samtliga tre termer 0. Så jag kan räkna summan på det här då. Det här blir då 1080 minus 1080 plus 360. Det vill säga 360 meter. Så svar. Bromssträckan är 360 meter. Sådär. C. Beräkna och tolka V'10. V'10. V', det är hur snabbt hastigheten förändras. Och V'10, det är alltså då hur snabbt hastigheten förändras vid tiden t lika med 10 sekunder. Så det jag beräknar är alltså hur snabbt hastigheten förändras vid tiden t lika med 10 sekunder. Och här så kommer ju hastigheten att minska. Och hur snabbt hastigheten då minskar, det brukar man kalla för retardation. Så det är motsatsen till accelerationen. En negativ acceleration kallas ibland för retardation. Så jag tar och räknar ut V'10. Så då har jag min funktion här. Jag har V av T är lika med 36 minus 2,4T plus 0,04T kvadrat. Jag plockar derivatan på den. Derivatan på första termen blir 0, så det blir minus 2,4 plus 0,08t. Och så sen hade jag V'10, så är det detsamma som minus 2,4 plus 0,08
multiplicerat med 10. Så det här är då minus 2,4 adderat med 0,8. Och det här är detsamma som minus 1,6 meter per sekund per sekund. Så hastigheten minskar med 1,6 meter per sekund vid tiden t lika med 10 sekunder. Och det här, minus 1,6 meter per sekund, det brukar vi skriva så här. Minus 1,6 och så skriver vi meter per sekund kvadrat. Sådär.